vi tackar Rujitsfällskapen om 4 att ej banche er bjargaver. Utan Rujitsfällskapen ongen banche. Utan Rujitsfällskapen ongar kronor. Ongar era nettoprocentajar ui Rujitsfällskapens bankanon. Åh. Grunden för att hacka är att vi över kunde få gula rötter att köpa på sms. En patch av gula rötter fast det är 15 kronor. Och gula rötterna, där kommer ju alla ur Rujitsfällskapen. Fortsatsraren tusen fyra. Det är eisne tackar fyra aguskenar. Där kommer nettopp eisne sändande ur Rujitsfällskapen. Utan Rujitsfällskapen onkar agusker. Och där står vi så föringar. Atlet han vitaminmangel som så är värre i mitten åkara för. Nej tid. Det är Rujitsfällskapen som händer sundheten är uppe. Utan Rujitsfällskapen var vi ju eländig olycket oj. Vi hade haft skilbjörn och atlan lost. Till Rujitsfällskapen och fyra tacka är att vi inte lyckas och rottna under gröna torve. Jag ska stök till ABC-samgångarna och Kajli och Löckman för det att halta fast om Rujitsfällskapen.